Bortom horisonten syns en fyr till en hamnstad fylld av äventyr. Här görs alltid goda vänners lag, nya saker varje dag. Men rätt som det är så får någon besvär. Stadens hjältar, stadens hjältar, stadens hjältar är på väg. Bella släcker varje brand för gott. Kalle sladdar runt och löser brott. Olyckskorpen bråkar ut för något, men allting slutar alltid gott. För när de rycker ut får vi lyckliga slut. Stadens hjältar, stadens hjältar, stadens hjältar är på väg. Stadens hjältar. Den försvunna skatten. Skönt. Bara sista leveransen kvar. Sen får jag vila tills i eftermiddag. Det ska bli så skönt. Oh, där är det ju! Det finns inget som går upp emot ett uppfriskande träningspass här på morgongulan. Frisk luft till fåglarnas kvitter. Hjälp! Vad är det som händer? Oj, oj. Jag får ta av mig plogen och se efter vad jag körde på för något. En kista? En skatt? Det måste vara en skatt. Jag är rik! Jo, men med det här nya växet kan man få vilken skorv som helst att skina. Och det skyddar mot rost, må du tro. Det är rena rama supervaxet. Rost? Ejo! Jag tänker i alla fall aldrig bli gammal och rostig. Men se då till att köpa dig en burk innan de tar slut. Jag har beställt 100 stycken och jag tror det kommer gå ut som smör i solsken. Jag är ingen gammal skorv. Jag behöver inget supervax för att min tank ska glänsa. Hej på er! Jag behöver lite hjälp. Tror du att du kan hjälpa mig, Berra? Hej på dig, du! Jo, men visst kan jag väl leva. Vad gäller det? Jag tror jag har hittat guld. En skatt är det då alldeles säkert. Men jag behöver hjälp med att dra loss den ur marken. Va? En skatt? Är det sant? Det var helt otroligt. Vart då? Mitt ute på åken. Jag körde rakt in i den och fastnade med plogen. Gissa om jag blev överraskad när jag förstod vad det var för något. Det var det värsta jag hört. I alla fall sin farfar drog växellådan och led och fick backa en hel vecka, för han kom inte ut. Ja, ja, men sluta babbla och skynda dig nu då. Det är ju en skatt det gäller. Oh, förlåt mig. Ingen fara. Kom, så visar jag vägen. Tradidadidu, tradidodidi, tradidadidadidu. Halloj, vad bråttom ni verkar ha då? Vi har inte tid att prata, vi har en skatt att gräva upp. En skatt? Det var inte dåligt. Jag tror min sann jag också ska ta och gräva upp med en skatt. Men, var är min skatt? Den är borta. Vadå borta? En skattkista kan väl inte bara försvinna? Ja, men den är ju inte kvar. Någon måste ha stulit den medan jag var borta. Det var det värsta. Rövar och banditer mitt på blanka förmiddagen. Ja, munkar, såna där bullar med hål i ni vill. Gillar du bullar med hål i? Själv tycker jag nog bäst om bullar med kanel i. Jag kan äta säkert 20 på raken. Jo visst, kanelbullar är goda, men gräddbakelserna. Larmcentralen? Ja. Det var värst. Okej, klart slut. Hör upp! Tagit traktor har blivit bestulen på en kista full med guld. Va? En kista full med guld? Det var det värsta. Har han haft en kista med guld? Ja, det låter märkligt. Men ett larm är ett larm. Han står ute på åken och väntar på er. Det här kan bli riktigt spännande. Det är bäst att vi skyndar iväg.
det är dags för utryckning! Rabidabidabidu! Nu ska vi se. Jag har hittat en skruv, tre muttrar, en persikokärna och en massa jord. Men ingen skatt så långt korpgluggarna kan nå. Men vad är det där för något? Det ser ut som en riktig skattkista. Hallå där! Vad är det som har hänt här då? Ja, det undrar jag med. Jag kom hit för att få se diamanter och guld typ. Men här finns ju inget annat än lort. Alltså jag drar nu. Jag står inte ut med det här klibbet i däcken längre. Tänk om jag blir gammal och rostig nu. Jo, jag körde på en stor skattkista med plogen här i morse. Och när jag var iväg för att hämta hjälp med att få upp den så var någon här och knyckte den. Jaså, det låter ju underligt. Men hur kan du veta att det var en skatt du hade hittat? Varför skulle någon annars vilja stjäla den? Kistan är borta och jag vill ha den tillbaka. Vi ska göra vad vi kan. Ja, det här måste vi försöka reda ut. Vi får verkligen hoppas att kistan kommer till rätta. Vi måste ju få reda på vad som finns i. Min farfar, han hade många kistor på sin tid. De var försvunna allihopa hela tiden. Snacka om mystiskt. Titta där, jord på vägen. Det kanske kan vara en ledtråd. Det är bäst att vi undersöker saken. Kom, Palle! Nej, det går inte alls det här. Hur ska jag bära emot för att få upp locket? I den där kanske det finns något som jag kan använda. Ja, visst finns det jordspår lite här och där. Men det är svårt att avgöra om de kommer från åkern. Men det är det enda vi har att gå på just nu, så vi får följa dem och se vart de leder. Jag hoppas verkligen att vi kan hitta kistan. Titta där! Jag tror spåren leder ner mot byggarbetsplatsen. Jag tror minsann att du har rätt. Kom, nu tar vi den här skattjuven. Jaha, ja, här syns du inga tjuvar till. Nej, men lyssna. Vad är det som låter? Typiskt det var det är. Just typiskt. Ja, då får jag väl sitta här då. Hallå där. Hur var det här då? Krax! Hallå! Det är inte toppen, men det är inte jättedåligt heller. Jag kommer bara inte upp. Ja, så är det bara du. Kan det vara så att du har råkat ut för lite oflax nu igen? Ja, det skulle man väl kanske kunna säga. Men jag har inte gjort mig illa i alla fall. Det låter ju bra. Vänta så ska jag hjälpa dig upp. Hur hamnar du där i? Jag skulle bara leta efter något att få upp kistan med när... Kistan? Vadå kistan? Vi är på jakt efter en försvunnen kista. Vet du något om den? Ja, tack. En försvunnen kista, sa du? Nej, den enda kista jag sett är den... Krax! Den är borta! Skattkistan är borta! Det här blir visst bara märkligare och märkligare. Har du också blivit av med en kista? Ja, det var kanske inte min direkt. Men jag hittade den. Den stod där och nu är den borta. Det här låter verkligen underligt. Hörde du ingenting när du var i containern då? Ja, nu när du säger det så kanske jag hörde något motorljud faktiskt. Jag tror att det var någon som åkte åt det där hållet. Hamnen alltså? Ja, kan det vara några sjörövare tror ni? Jag vet inte det ja, men vi utesluter inget innan vi undersökt saken. Tack för tipsen. Det var så lite så. Hej då! Hej då! Ja, ja. I alla fall inte fattigare än innan jag gick på skattjakt. Lite rikare blev jag ju faktiskt, om man tänker efter. Hallå där, Fia. Du har möjligtvis inte sett något misstänkt idag. Någon försvunnen kista eller så. Va? En kista? Grävan hade den ju. Har han tappat bort den? Han skulle ju till bensinstationen med den nyss. Ni får ursäkta mig, men jag har en sen leverans. Men vänta lite, såg du kistan? Såklart jag gjorde. Det är väl inget konstigt med det. Men jag måste verkligen åka nu. Ha det bra, hej hej. Men nu förstår jag ingenting. Har grävan kistan? Verkar som att vi får lov att åka till bensinstationen och se efter.
Det här börjar bli riktigt intressant. Ja, får vi inte tag på den här kistan snart så kommer jag att spricka av nyfikenhet. Nu måste vi bara få reda på hur allt hänger ihop. Hallå där! Hur var det här då? Hej, hej! Jo då, allt är bara finfint här. Grävan kom just att överlämna en leverans till mig. En leverans? Är det kistan där? Ja, tung var den också. Postpelle hade aldrig orkat den. Så jag fick hjälpa till istället. Jaha, så det här kan alltså inte vara skattkistan som tagit traktor hittade på åken? På åken? Jo, den låg på åken förut. Fia flygplan släppte ner den tidigare i morse. Vi hade kommit överens om det, för hon förstod att kistan var för tung för Postpelle att dela ut. Men är det här alltså samma kista som olyckskorpen hittade på byggarbetsplatsen också? Jag blev lite hungrig när jag hämtade kistan från åken, så jag ställde kistan på byggarbetsplatsen en liten stund medan jag svängde förbi i bagarbänet åt en baguette. Korpen kanske såg kistan då? Ja, så måste det förstås ha varit. Och medan korpen var i containern för att leta efter något att öppna kistan med, så kom grävan för att hämta den. Där är den ju! Alltså, det är min leverans som är skatten, det var det värsta. Ja, det är ju ingen dålig skatt, kan jag lova. Titta, får ni se. Så det var så man öppnade den? Va? Bilvax? Är det en låda bilvax vi har jagat hela förmiddagen? Ja, det verkar inte bättre. Och stulen har han alltså aldrig varit, egentligen. Nej, snacka om missförstånd. Det var bara mitt supervax. Men det är nästan lika bra som en skatt. Ledsen att det inte var någon skatt, olyckskorpen. Det gör inget. Jag har så det blir över. Hur gick det? Hittar ni den försvunna skatten? Ja, det fanns aldrig någon skatt. Det var visst bara Bäras kista med bilvax som kommit lite på avvägar. Jaså, det var värst. Ja, men det var ju ändå bra att det aldrig var någon tjuv och att kistan kom dit den skulle till slut. Men det har varit en väldigt spännande förmiddag i alla fall. Ja, vad bra att allt är som det ska igen. Nu är ni väl hungriga när ni har spårat skatter hela förmiddagen. Titta där så får ni se. Åh, bakelser! Tack, Larmlisa. Jag ville bara fira er lite. Ni är ju mina skattkistorna, så hela stadens hjältar. Ja, Larmlisa, du får äta hålen, så äter vi resten. Wow. Bärra, jag bara måste ha en burk med sån där vax alltså. Trodde aldrig du skulle fråga.